Ja, hockeykvällen fortsätter i Oskarshamn. Där är Smålands derby när serieledande Växjö kommer på besök. Ett hemmalag som söker formen. Bitvis börjar man hitta det. Och ikväll kommer man hylla Johannes Salmonsson innan nedsläpp för 600 matcher i SHL. Hemmalaget i Oskarshamn i mörka dräkter mot serieledande Växjö i vitt. Då gör vi oss redo för första nedsläpp och matchen är igång. Gabriel Karlsson öppnade puck igen, Viktor Stjernborg och Noah Östlund, och det är 1-0 för serieledande Växjö. Och Noah Östlund som fortsätter med sin fina poängproduktion, men det här någonstans hängde i luften, för det har ju varit mer eller mindre spel mot ett mål första halvan utav första perioden. Karlqvist, ja, fin passning för Juan Will! Och nypan på Adam Åhman. Men den flippmackan från Karlqvist över till Quenwell. Maklin för Erik Martinsson som bara kan promenera och pang! Rakt upp i taket Erik Martinsson, 0-2 på tavlan. Men oj, vad mycket utrymme han fick där Erik Martinsson. Och Martin Filander, de ögonen tydligt, det brinner på. Bergstuds för Stjernborg som vinner pucken i andra läget. Upp till Brian Cooper! Och det är 3-0! Och frågan är om det inte är Noah Östlund som är tvåmålsskytt. Oj, vad den här enheten leker i ishockey för tillfället. Det är Noah Östlund, Viktor Stjernborg, Ludvig Nilsson. Viktor Stjernborg var inne på det i pausintervjun över att man sitter ihop som ett gummiband. Noah Östlund, tvåmålsskytt. Vila. Långt uppspel över för Wagner. Austin Wagner i rypan. Överliggaren räddar Åhman. Det hade kunnat bli en väldigt, väldigt viktig reducering för IK Oskarshamn. Noah Östlund. Marcus Sylvegård, skottläge för Sylvegård! Och då kliver han upp i ensam skytteliga ledning, Marcus Sylvegård, när han bokstavligt talat trycker upp pucken i krysset bakom Mark Langhammer. Aj, jisses, vilket skott! Gabriel Karlsson, fin rörelse från Växjöspelarna, Gabriel Karlsson. Joel Persson, Noah Östlund för sitt tredje och retur! Och kommer inte till slut, Hugo Gustafsson såg inte. Han såg det öppna målet men fick inte pucken över mållinjen. Men det fortsätter och det är klapp-klapp-spel tills dess att periodvisslan ljuder. Och det är på gång-gången. Martinsson som missar, öppnar upp det för Wagner! Och Austin Wagner som har haft tre bra lägen, tredje gången gilt för kanadensaren som kom till Oskarshamn och trycker dit sitt sjätte mål för säsongen. Amen. Dan Cooper till Joel Persson. Blickfält. Oj, vad läckert! Joakim Blickfält! Herrejösses! Oj, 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 så han luggar Oskarshamnsbacken i den aktionen och sedan trycker in sitt fjärde mål för säsongen mot IK Oskarshamn. 15 målet totalt och Joakim Blickfeldt, vilken aktion! Laddar för det som kommer på tisdag. Luleå för motståndet. Ett härligt möte med tanke på det som hände senast efter slutsignalen. Men man tar en mycket stabil 5-1-seger den här lördagskvällen och man laddar som sagt för tisdagen